Vad är det för datum idag? Den 15 januari eller 16? Vad kan det vara? 16. Jag har teamat fält en räv. Det är den första räven. Sen har han skjutit 10 till, så ska han ha Max lovat att han ska sy en päls. Ja. Har du så? Ja, det låter bra. Och så var det ett roj med.